Ja, både Tysta! Ja, hej allihopa och välkomna till min kanal. Det här är min första video på den här YouTube-kanalen. Och som början, eller första video på den här YouTube-kanalen, så tänkte jag göra en Say Anything Challenge med... Hallå! Hej! Med hey. Lina. Ja, det är min bästa kompis. Och vi tänkte liksom göra det. Från att jag håller på mycket hår, men jag är besatt av mitt hår. Ja. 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 Det var stelt. Ja, det var det. Men vi ska köra Say Anything Challenge. Och det som inte vet vad det går ut på är att man ska... jag slår stensax på sig. Så om jag slår sex och hon slår på sig, då vinner jag. Och den som vinner får välja kategori. Jag tar sminkmärken. Hon säger NYX. Jag säger Maybelline. Hon säger Isadora. Och jag säger, kommer inte på vad jag ska säga. Och jag bara, innan 7 sekunder om inte jag hinner säga det. Då förlorar hon på ett poäng. Ja, om ni ens om ni ens hänger med det. Ja, men ni förstår bättre när vi sätter igång videon helt enkelt. Så nu ska vi börja om inte babbla helt. Sten, sax, påse. Fuck! Okej, okay. Då tar jag YouTubers. Tova Eggersson, Stockholm Panda. Thomas Kelius. Salsong Bird. Daniel H. Helena Torsgården. Normal TV. Pojken Drömmer. Stockholm Panda. Jag har sagt Stockholm Panda. Nej. Det sa jag först. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jag sa till, du, vad heter det? Du sa först. Och sen sa jag, vad heter det? Sen sa jag Stockholm Panda. Och sen fortsätter du, sen sa jag någonting annat. Sen sa jag... Du? Ja. Aha, men då förlorar jag då. Ja, ett poäng till henne. Ett. Om det är någonting som blir fel, då säger vi det i slutet. Då fixar vi det med poäng sen. Ja. Noll. Ja, noll. Nu är det du som bestämmer. Ja. Grönsaker. Vi kör grönsaker och så här frukter och så. Mm. I samma. Allting. Okej. Okay. Tomat. Citron. Gurka. Paprika. Lime. Peppler. Peppler. Och banan. Skål. Plåton. Banan. Clementin. Persika. Apelsin. Apelsin. Mandarin. Körsbär. Smultron. Det är blåbär. Nej! Blåbär! Hallon! Nej, jordgubbar. Packsallad! Okej, kör lök. Rödlök. Lök är likadant, så jag kan säga rödlök. 5, 4, 3, 2, 1. Apelsin! Paprika! Nej, alltså, jag vet det. Jag fick ett poäng. 1-1 står här. Poängen kommer att stå här nere. Förlåt om det är såhär. Förlåt om det blir såhär. Kolla. Okej, nu är det jag som väljer. Då väljer jag... sminkmärken. Nej, det är jag. Nej, jag och du. Jag var lugn. Ja, hörde du mycket voice crack? Alltså, pytteliten voice crack. Nej, skitsamma. Nu börjar vi. Jag väljer... sminkmärken. NYX. Anastasia. The Bomb. Maybelline New York. Isadora. Mac. Nej! 4, 2, 1, 0. Ska man räkna på. 4, 3, 2, 1, 0. Ja, det var. Du kan ha sökt L'Oreal. Nej! Sa jag inte det? Nej. Det var du som sa det. Du har redan sagt det, Lina. Är du? Nej. Jo, det var. Ja, nu är du. Det är du! Ja, jag ska bara komma på en kategori. Måttet. BMW. Nej, vad heter det? Bilmärken. Ja. Lamborghini. Första på... med Volvo. Nej, va? Det är ju... Jättebra! Volvo. BMW. Så du har sagt det? Nej. Nej, Toyota. Bajs... 5, 4, 2, 1. Vad heter du nu? Jag är Volkswagen. Nej, jag vann. Volkswagen. Jag vann. Nej, jag tänkte se. Jag vet, jag tänkte se Volkswagen. Gud, min ben har förklarades. Nej, precis när du... Ja, nu står det 2-2. Aj. Nu väljer jag då. Då börjar jag maträtter. Bolognese. Pasta!
Du nej. Men då ska vi säga istället för maträtter så tar vi så här olika matgrejer. Alltså man kan säga makaron, man kan säga korv, man kan säga hamburgerbröd, man kan säga köttbullar. Kör. Jag säger köttbullar, gårdnata, köttbullar, pasta, makaroner, falukorv. Falukorv. Det är korv. Nej, falukorv. Jo, korv. Potatis. Potatisgratäng. Det är ju matgrej. Jo. Det är maträtt. Nej. Jo. Nej. Tomat. Du, det är ingen matgrej, det är ju andra grönsak nu som vi redan haft. Men fem, du, fyra, tre. Sallad. Nej. Det har man i maträtt. Tre, två, gulp. Ett, noll. Köttbullar. Nej, men vi har redan sagt det. Men vi ser sallad som matgrej. Nej. Pasta, sallad, det är maträtt. Okej, det är sallad i. Och det är grönsaker, det är pasta med sallad. Ja, men jag fick i alla fall ett poäng. Ja. 2-1. 2-2 menar jag. Ja, 2-2. Men jag vann ju inte på... Du vann ju på bilmärken och... Ja, men då är jag 3-2. Nej. Jo. Vilka vann du på? Jag vann på... bilmärken. Mm. Maträtter. Vi körde ju inte det, du körde ju som matgrejer istället. Ja, men det är ju mat. Då är det ju 2-1. Nej. Och sen så vann du en gång. På sminkverken. Ja. Youtubers. Aha. Youtubers. Då är det 2-2. Ja, vi kommer sälja det här, jag blir helt kolla. Jag blir förbi. Ja, jag vet inte, men det kommer stå poäng där nere. Mm. Jag. Men gud. Ja, väl då. Astrid Lindgren-filmer. Jag kan ingenting om Astrid Lindgren. Eller böcker eller någonting. Okej. Okay. Bröderna Lejonhjärta. Pippi Långstrump. Emil Lundberga. Ronja Rövardotter. Fan, tänkte jag ta det. 5, 4, 3, 2, vänta, ett. vänta. Du sa att får 7 sekunder. Nej, men du hade redan 2. Jaha. Ja. Ja, då vann jag det också. Ursäkta, man gör inte sådär i min liv. Ja, min kompis inte. Och hon har tydlig. Okej. Men... vi kör. Är det jag som ska välja nu? Gud, jag ser så mycket längre. Är det jag som ska välja nu? Ja. Vi väljer olika blommor. Jag kan inte någon blomma typ. Inte jag heller, men vi kör. Ja, tulpaner. Smörblomma. Rosblommor, om jag säger rosor! Papiljon höll jag på att säga. 5, 4, 3, 2, 1. Äppelträd! Noll! Det är ingen nej, ja. Men det är ingen blomma. Det är träd. Ja. Ja, jag glömde bort. Men man blir förvirrad, man kanske säger köttbullar på potatis. Va? Va? Vadå köttbullar på potatis? Ja, i alla fall. Jag vann över det också. Du kunde ha sagt fiol om du är smart. Ja, men jag är inte så smart. Blåklocka. Ja, men jag kan inte blommor. Jag är inte som min farmor är. Inte jag heller. Hon går ut och plockar blommor varje dag. Nej, det är hon inte. Okej. Ja, du väljer du. Läsk. Alltså så här, hallonsoda, ja, okay. Cola eller någonting. Kör. Hallonsoda, cola, sockerdricka, apelsindricka. Vad heter det? Singo. Pepsi. Sockerdricka. Men jag har sagt det. Nej. Jo, jag säger fruktdricka. Du menar fruktsoda? Ja, det är fruktsoda. Vad heter den? Det är sån här Fanta Exotic. Fan. Fanta. Nej. 5, 4, 3, 2. Apelsindryck. Det finns en apelsinläx, det är från Coops. Jag har redan sagt det. Någon. Jaha, okej. Okay. Jag har på det också. Jag har 4. 4-2. Vad är det? Vill du gå förbi? Varför då? Gå förbi då. Men gå förbi då.
Så det är ja, men jag står så här. Håll fingret för kameran. Jag står så här för min syra ska få gå bio och gå förbi, hon vill inte vara med i video. Fing skynda Natta. Jag ska komma och bli med för din partner. Va? Natta lyder! Det här är oacceptabelt. Nu står jag här, nu får du stå där borta Natta. Ja, nu gör det ingenting om du går förbi. I så fall får du... Ja. Och det är redan 10 minuter. Men vi ska klippa oss. Sen ska vi ta en bild till videon. Say anything challenge. Ja. Nu ska jag välja, eller? Nu kan det vara så här, ska jag välja kategorier? Hallå? Ja. Färger? Ja. Kör. Nej, rosa. Blå. Röd. Brun. Vit. Det är ingen färg. Jo, men vi säger... Okej, då tar vi svarta. Grå. Lila. Gul. Grön. Orange. Röd. Vi har redan sagt röd. Du sa det. Nej, jag sa röd. Jo, men jag sa röd. Du sa blå, sen sa jag röd. Ja, då kör vi från 7 nu. Vad heter det? 4, 3... Limegrön. 2... Limegrön. Skrikrosa. 7, knallröd. 6, nej det finns inte. 5, ljusblå. Guld. Mörkblå. Silver. Det är ingen färg. Jo det är det. Vi tog vit och svart och grå som färger. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Mörkblå! Nej, jag har sagt mörkblå så här. Ja. Som, jag sa ljusblå. Du sa ljusblå. Mörkblå. Jaha. Jag tänkte säga mörkgrön. Men, ska vi köra sista gången? Ja. Ska vi köra en annan källor också? Ljud. Kör. Sen. Åh, gud. Nu ska jag tänka. Chipsorter. Sour cream, en onion, gräslök och dill. Lätt saltade. Barbecue. Pringles original. Pringles sour cream and onion. Pringles paprika. Pringles barbecue. Pringles, den har du sagt. Nej, men barbecue finns ju andra saker. Pringles ketchup. Pringles hamburgare. Pringles. Pringles hamburgare. Pringles. Jag tänkte säga banankaka. 5, 4, 3. Grillchips. Pringles pizza. 5. Pringles 4. Potatismos nej. 3, 2. Vindruvschips. 0. Gräslök. Det du sa. Ja, jag vann igen. Hur mycket står det? Ska vi avsluta? Ja. Det gick inte bra för mig. Nej, jag vann ju med stort, ja. Ja, men... Så. Alltså jag gör så för att jag ska få volym på hål, för att så jag har ju inget... Alltså... Det är platt. Ja, men... Kan det... Det ser ut som en slickad katt. Okej. Nu... Jag sitter här som en creeper. Ja, det här... Det här var den här videon och... nej. Ja, nu hade vi tänkt att avsluta den här videon för den har redan blivit väldigt lång. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon och om ni gillade min första video med Lina. Så gilla om ni vill, kommentera och prenumerera så skulle vi bli jätteglada. Ja. Men tack för att ni tittade, om det var någon som tittade, tack för att ni tittade ändå. Ja, så ses vi väl i nästa video antar jag. Hejdå! Hejdå!